Hallå där och välkommen till en uppdatering då utav S&P 500 New York-börsen då inför måndagen den 29 juli här, och vi klickar väl in oss direkt på grafen här och den hoppar upp där, ja. Vad vi har, det är all time high för S&P 500 på 5670 här den 16 juli, och reaktionen den kommer ju som så ofta det gör från viktiga toppar och lågpunkter, och den här toppen den kommer reaktionen kommer efter 22 november. Där slutade uppgången då efter coronarallyt, och så var det index i mål, och då syftar jag på tiden. Priset kom in då 4 januari istället, så pris och tid kommer inte alltid in samtidigt, eller sällan in samtidigt ska jag säga. Så att här startade den 22 november en rytm som vi då räknade fram till 28 månader var det väl vi hade här, då 30 månader i maj förstås och 28 månader i mars. Reaktionerna kommer som på beställning, och det som nu har varit aktuellt är ju den här rörelsen här från coronabotten då 23 mars 2020, och för min del så är jag alltid vaksam när det har gått 52 månader, alltså 4 år och 4 månader. Och det brukar vara den bortre gränsen, 52 månader för en reaktion. Ofta kommer reaktioner in inom ett intervall då på 12 dagar innan. Och drar vi bort 12 här så får vi 11 juli, och där Nasdaq och S&P 500 bottnar ju samtidigt då 2020. Och ni som följer Nasdaq vet ju att Nasdaq Composite Index gick i topp och slog i ett all time high 11 juli i år. Och ja, check on that var det bara frågan om. Och sen där kommer då S&P 500 efter den 11 mars in mot den 23. 11 juli in mot den 23 juli. Och nu vet vi, man sitter ju alltid och väntar på vilken dag blir det. Och som jag sa nyss, tid och pris kommer inte alltid in samtidigt, så frågan var bara när klickar det in, och jag brukar inte lägga ner någon större tid på att försöka hitta det exakta datumet, utan vet att den här tidszonen är viktig. Och det där låter ju som hokus pokus för den som hörde första gången eller första gångerna. Men för min del som har jobbat med det så länge så är det bara, ja, självklart. Reaktion, och sen betyder reaktion inte, en del vill ju förknippa det med krasch, eller om det är en bottenformation vid rätt tidpunkt så förknippar ju en del med börsrally, utan vad jag vill mena, det är reaktion. Och det är här en reaktion på ett antal procent som vi har fått nu ner till i torsdags då. 53,91 vart det då, så fick vi en studs uppåt här, och här kommer ju då det är i mina ögon just nu då en tillfällig motreaktion uppåt som kan i bästa fall testa den här all time high-nivån, och jag har inte räknat så noga på priset. Men skulle prisrelationerna innebära att det skulle bli 57,50 eller något liknande, ja, då har vi en ny all time high, ungefär som vi hade då 2021. Pris och tid kommer in vid olika tidpunkter, 22 november 2021 respektive 4 januari 2022 då. Och det var ju då det vi räknade in fram nyss, eller jag visade då på 28 månader hit, och påskhelgen skulle bli där noga räknat den 21, och sen får vi en liten toppformation. Och här är 30 månader, så att vi är inne i en tidszon som öppnar, ska jag säga, för flera reaktioner. Så att här kommer index kasta fram och tillbaka, och det intressanta är ju att oftast under den här typen av formationer så är många, eller kanske de flesta i marknaden, positiva. Vilket gör ju att det jag säger är inte populärt om man säger så, men
Det handlar om verkligheten och där får vi, eller för min del så följer jag då svängningarna och checkar av helt enkelt vilken tidsrytm är det som är aktuellt, och därför nöjer jag mig i det här sammanhanget att prata om de längre cyklerna, längre rytmerna. Och den här reaktionen nu då i förra veckan i torsdags kom ju härifrån också. Och det är ju då samverkan av ett flertal olika reaktioner härifrån och hit per idag, ska vi väl kanske säga lördagen den 27, så är det 9 månader. Alltså det är någonting hack i kurvan emellanåt med reaktion. Och lägger vi på då ytterligare 3 månader så är vi uppe på 27 juli då förra året. Och det diffar på ja, 2 dagar nu då. För 27 som vi vet är ju idag lördag. Så att det är ju då i förväg, så blir ju då frågan, blir det strax innan helgen eller blir det strax efter? Det är ju det vi har om vi enbart skulle använda oss av 27 juli då förra året. Men jag ska inte fördjupa mig så mycket i det, för det blir för mycket, utan det får vi ta upp om vi kommer igång med några kurser kring det här då under hösten. Om det finns intresse vill säga också då. Men tillbaka till indexer, så hade vi lågpunkten då 53,91. Stokastikkurvan var ju på väg neråt, en liten divergens fick vi ju här också. Just i samband med att vi gick in över förbi halvårsskiftet. Och den här stokastikkurvan är inte ända nere på lägsta låga värden så som det var i höstas, tänkte jag säga, men i april. Så det här indikerar att vi får en tillfällig reaktion, så bör vi kunna få en reaktion tillbaka. Och sen så kan det, som det ser ut, öppna för en möjligt test av den här rekordnoteringen som gäller nu. Men då är inne på detaljer, och då får man nästan uppdatera det här varannan dag eller något liknande för att fånga de kortare rörelserna. Men sambanden finns där, och det jag fascinerade då innan jag startade den här videon var ju prisrelationen mellan den 27 juli, alltså 46,07, och 53,01, det stämmer på en enda indexpunkt, och det är ju ingenting i det här sammanhanget när vi är uppe på de här värdena. Nog om det, stokastik på vecka börjar tippa över, och det betyder ju inte att det ska rasa eller någonting annat, utan det är helt enkelt det att indexmarknaden tappar momentum helt enkelt, alltså i en svagare rörelse eller utveckling. Och det ser vi, en kraftig uppgång här, paus, och så börjar marknaden med fortsatt optimism från den här enormt fina uppgången från i höstas. Självklart så kommer det tvekan i marknaden, och reaktionerna kommer tätare och blir emellanåt lite större också, tills det då rundar av här uppe, och sedan så när den här sidlängesrörelsen eller rekylfasen då är klar på nedsidan, så startar en ny uppgång. Men jag brukar säga, eller många har mejlat in och frågat, men när kommer botten och var kommer det sig? Spelar det någon roll? Det viktigaste är att vi är med när botten infinner sig, så att vi kan köpa i det läget, oavsett om det gäller S&P 500 eller enskilda aktier på Stockholmsbörsen då. Så att det är mycket fascinerande, och jag nämnde initialt här också Nasdaq Composite Index var ju klar 11 juli med en toppformation, och sen då de aktier som har dragit mest intensivt, de tappar en hel del efter det, och det är det jag då brukar säga, att de aktier som drar kraftigt alltså går in i en parabolisk rörelse uppåt, och parabolisk rörelse betyder att de mer eller mindre skenar rakt upp, och det är ett antal exempel på det på New York-börsen. Så bästa sättet att följa dem, eller om man vill ta hem eller behålla vinsten, är ju helt enkelt att man har en flytande stopploss som höjs successivt vart efter nya toppkurser nås. Och enligt mitt sätt att se det så bör man ligga med en stopploss liggande mellan 5 och 7% under uppnådd toppkurs. Och det är ju många som har
tappat det så har redan utav de här aktierna. Så att det handlar helt enkelt om att ha den här flytande stopplåsen så att man åker ut. För annars så sitter man ju där många gånger och tvekar och undrar och funderar. Kanske det borde och varför faller det? Ja, ni känner ju igen mönstret. Så att vad det handlar om det är att vara konsekvent och ha en metod eller en teori som man då jobbar med. Jag påstår inte att min är den bästa, utan den bästa är ju den man kan lita på själv eller byggt upp själv. För det är ju det handlar om, att känna ett självförtroende helt enkelt. Stokastik på månad, fortfarande positivt. Tappat lite momentum, men det här betyder ingenting annat än att det är fortsatt starkt och det ska jag poängtera trots att jag pratar om toppformationer och rekyler här borta in mot augusti-september framför allt då. Så handlar det ju om stigande trend. Vi har inte fått en lägre topp ännu och så vidare och så vidare. Och för att upprepa det för er som är relativt nya prenumeranter eller lyssnare, tittare, så vill jag då upprepa det hela på det viset att för att vi ska få en fallande trend eller att en stigande trend ska brytas så har vi en toppnotering, rekyl och den kritiska punkten infinner sig 30 kalenderdagar, vilket gör det då väldigt enkelt, 16 augusti då, eller i det här fallet blir det 31 då, men runt den 16 augusti så har vi då någonting som vi måste bevaka. Och där ska vi då kolla in om det nu blir en lägre topp, hur man hanterar det. För det handlar ju inte för en lägre topp. Det är det, om vi tittar på här så är det där en lägre topp då i våras eller försommaren. Och så faller det tillbaka. Det är inte det det handlar om utan det är mera. Jag ska ta upp det på det, mer detaljnivå när det blir aktuellt. För det kommer det att bli. Men det betyder inte att det blir 16 augusti. Utan det är först när det blir en läge för en lägre topp. Så att det här är mycket intressant och ja, jag var på väg att fördjupa mig i det hela, men vi nöjer oss med den beskrivningen och jag återkommer ju hela tiden med det här. Och jag vill då avrunda det hela med att tackar för visat intresse, gillande det jag gjort. Klicka gärna på gilla-knappen, prenumerera gärna också. Och vi har ju nu passerat 3000 prenumeranter och jag har ju då lovat att göra en extra video om någon eller några enskilda aktier. Och jag har inte glömt bort det, men det är ju sommar och det händer så mycket annat runt omkring. Så att jag vill avvakta lite grann med det. Så att det kommer, jag lovar. Så med det tackar jag för visat intresse och hej då, vi hörs och ses.